Välkommen till en ny säsong i Sjuan. Gärna det. Till serier och filmer som når oanade höjder. Jag har en längtan efter någon att dela mitt liv med. Därför mycket känns alldeles lagom. Och passionen slår nya rekord. Som det är elegant, förstår du? Välkommen till Sjuan. Sjuan hittar du på kanalplats 7. Om inte, kontakta din distributör. Tittarnas favorithemmabagare gästar över jul. It's like having the family here for Christmas. You always were good on your flavors and you haven't let us down. Half an hour on the clock, that is all you have left. Underbara julrecept och fantastiska kreationer. I love it. Klassiker i julens anda. It's a beautiful cake, baked to perfection. There's no doubt that there is whiskey in that. Hela England bakar julspecial ikväll klockan 8 i 7 och på TV4 Play. Jag tror att det är så jävla. Jag tror att det är så jävla.
you've only got it. Oh.